Hej allihopa och välkommen tillbaka till Legend of Zelda Spirit Tracks på kanalen med Starstick. Det är jag som är Danne och idag så har vi gått tillbaka till Spirit Tower of Spirits och vi har just byggt ihop det och vi ska gå upp dit upp förhoppningsvis. Men nu tror jag Anja, hon vet inte om hon är kvar liksom här, jag vet inte vad som händer med henne. Och det ser som att det är tillbaka som vanligt nu i alla fall, men jag känner däremot en ond aura omkring området. Vi måste stoppa demonkungens återblivning. Resurrection. Ja, och vi kommer upp till alltid toppen där han är in prison. Vi måste, jag också ordar över Anjan. Åh, vi måste skynda oss. Jag måste tacka dig för allt du gjort så himla mycket. Tack så sjukt mycket, du är så bra. Ska vi fortsätta? Ja, men det gör vi. Åh, vad härligt att höra. Nu kör vi. Hitåt. Jag är redo för trubbel. Jag måste springa upp i trappen också. Ja, jag ska fylla på med pilar eller någonting. Det finns bara ett sätt att springa. Det finns inga genvägar här i livet. Det är bara att springa. Den där hissen går inte ända upp. Hissen stannar bara i... Den kan man åka ner med bara. Ganska sugigt system egentligen. Men samtidigt, jag vet att de vill se det som det är mäktigt att gå upp här liksom. De vill alltså känna bara, wow. Nu är jag... Det här har jag byggt. Det här är jag som har gjort. Tog en evighet att komma upp till toppen. Men nu är vi snart där. Jajamän. Hallå där. Allt är rätt. Nu ska vi komma in och äga. Åh, det här är sista striden nu, Danne. Det går igenom det här vid toppen av tornet. Jag är orolig. Över henne, eller? Ja, just det, Anjan. Ja, jag hoppas hon mår bra. Var inte orolig för Anjan? Kom igen. Vad var det? Not cool, bro. Jag är inne i den här zonen, just det. Okej, det är tre stycken gubbar som springer omkring här, ser jag. Ta lite grejer. Jag väntar så att jag ska se. De går bara upp och ner där. Det är en safe zone. Det gula, vad är det? Det är inte safe zone, vad är det? Där måste jag se en sån där pearl där nere till höger. Och det ser ut som att jag måste gå upp för den. Vi springer bara. Det är inga problem. Jag springer. Jag fixar. Jag är inte ens lite rädd, vet du. I och för sig så ser jag de där gula duttarna där. Det känns som att de är då i vägen. Okej, där måste jag ha en... Ja, de där duttarna. Kan man spränga dem? Vi prövar. De där kan man säkert flytta om man har en dräkt på sig, tänker jag. Kom igen. Ja. Han var det som händer. Nej. Ah, sprängdes mig inte för. What? Så. Jag är rädd. Ja. Sprängs. Okej. Nej. Nej. Jag hämtar lite fler bomber. Det öppnas hela vägen, nice. Eller jag antar att det är därför det blir sånt där ljud. Det blir fantastiskt. Okej, nu är han där när jag springer, kom igen, vad är det om? This is my place, man. Kom igen. Nej. Safe zone, kom igen, sprängs då. Ha, ha. Det är tre jag ska ha. Snap. Nej! Han blev en boll. Okej. All right. Ja, men jag har en i alla fall. Så det var ju bra. bra att jag får hålla dem emellan. Det är så svårt. Okej. Det kan man måste utforska. För i fall skulle jag tro att det kan vara någonting där uppe. Och det kan vara någonting där nere. Och där. Det är de punkterna jag måste utforska, tänker jag. Om de ger mig någonting eller inte, det vet jag tusan, men vi måste pröva. Där kommer jag inte igenom. Okej, då måste jag spränga här. Okej, vi gör så här. Jag tar dit. Okej, kan du spränga lite grann? Kom igen. Så. Yes. Okej.
spränga igenom lite grann. Den här går inte, där är en stor kista i alla fall, så den måste vi måste komma tillbaka hit när vi har alla drops. Okej. Okay. Skynda, skynda nu. Vi har bråttom. Come on. Yeah. Här var ingenting. Whoops. Kan det typ inte. Där kommer inte upp. Ska vi springa? Det är lugnt. Wow! Haha! Just det. Ja, ah, kom igen. Ja, ah, där flyttar vi hitåt. Uppåt. Ah. Ah, okej. Okay. Den här ska ut. Då går jag och flyttar den andra. Oh my god! Släpp inte. Kom igen, Link. Du förstår vad vi ska göra här. Du har gjort det här förut. Du är en äventyrare. Du har det här i dig. Du har det i blodet. Så. Superduper. Åh, bra gjorde den här ordningen. Okej, nu ska jag sudda bort det igen så jag inte tror att det är någonting här. Okej, jag ska gå dit upp nu. Fantastiskt. Bara inte var timing där, då hade det varit jobbigt. Det är lugnt. Jag är inte rädd. Aha. Jag är inte rädd. Ah, kom igen, jag är lite rädd. Gå åt andra hållet, kompis. Vad var det? Ja, vad var det? Åh nej, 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 åh nej. Woo! Hello, kompisar. Jag har det här. Bing, bing. Den här är ändå min favorit, jag gillar den. Wee! Vad får vi här då? Får vi nyckel? Ja! Men vart är det låst ens? Jag har inte varit in i mitten ens. Så den behövde vi bara för att ha den liksom. Så får vi fixa det där sen. Okej, nu är det bra. Det är lugnt. Du kan norpa mig om du vill. Jag klarar mig. Vi ska ändå bara få i det. Det är bara att fylla på med grejer där nere som helst. Det tar så tid att vänta på de här annars. Men nu, för vi har ändå nyckeln. Och då har vi det här. Fantastiskt. Vi vill hitta lite tid på det här. Boink. Nu ska vi in där i till höger. På höger sidan. Det är massa grejer där i mitten. Vad det nu innebär. Whoop. What? Nej, mig ser de inte. Var tog han vägen? Va? Var tog han vägen? Vad var det om? Va? Vad sjukt. All right, kan du bara vända dig om, kompis? Jag har bråttom. Jag har grejer att göra. Skatter att hitta och sånt där. Äventyr att göra. Och vi måste få till drops. Så ska jag... Ah, oh, what? Men... What? Ja. Åh nej. Jag såg inte ut som en sån dörr där uppe på kartan. Det var jag som är blind kanske. Ah, ja, men då vet vi. Okej, okay, ska vi se. Bonk, ge mig en grej. Jo, tackar. Så ge mig saker. Tackar. En sån. Ska vi ha den till? Ja, ah, nej, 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 nej. Jag säger nej till er. Jag tar med den här, jag vet inte varför. Men jag får som känsla att jag ska ha den till någonting bra. Och den gör öppna dörren, okej. Okay. Kan jag slänga den här på den kanske då? Japp, det ska vi göra. Oh my god! Oh! Nej. Hopp. Nej! Nej! Släpp den! Släng den! Så, det hjälps inte. Det hjälps inte. Häpp. Varför inte då? Vad är det här? Okej, okay. Om jag då lägger den där på då. Tvärtom. Så. Är du nöjd nu? Jag vet inte vad det gör, men jag antar att det blir rätt. Och den ska skjuta uppåt. Jaha. Men kan man... Men va? Åh, oh, bumerangen kanske kan flippa den. Vi prövar det. Oh my god. Okej, okay, bra. Bumerangen. Det kan den. Bra, då vet vi det. Och så.
Och så. Och en gång till. Så det här, vi får verkligen använda alla våra items. Nej! Ah, gå inte av! Varenda gång. Så, tack. Fantastiskt. Åh, annoyed. Okej, okay, ska vi där. Då får vi ta med den här. Jag gör det i alla fall, för det sinkar inte ner mig liksom. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag ska bara med lite saker. Japp, hejsan. Flytta på er, tackar. Se upp. Se upp, här kommer Danne. Det var konstigt mönster. Upp. Oh, snap. Okej. Åh, nej, okej. Okay, det är lugnt. Kan du bara lägga ner den där? Snabbt ska det gå, snabbt ska det gå. Hej och hå, snabbt ska det gå. Bäppadäppäppäpp. Nej, okay, jag tar alltid fel på dem där. Ta med dig, jag vet inte varför. Jag gör det bara för att. Åh, kom igen. Okej, okay. Nej. Kan du plocka upp den där, lägga ner den där? Åh, han stannade där borta. Fantastiskt. Oh. Då blev det ju jättemycket enklare. Jag tror inte jag ska ha mer än honom, men jag har mer än ändå. Det var det som stoppade mig liksom. Inget stoppar mig. Oh, jag tar med den upp. Det kanske inte går. Nej, det gick inte. Jaja, William fanns där i alla fall. Inga bomber. All right. Tack ändå. All right, ska vi se vad du ska göra. Du, det kan vi vrida upp. Det kan vi vrida upp. Den kan vi spränga ner. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Okej, vi gör så här bara. Bonk. Oh, jag gillar dem där. De ger alltid grejer. Okej, där på andra sidan är det någonting. Där, dit ska vi komma åt någonting. Vi måste spränga upp grejerna här då, helt enkelt. Let's go crazy, man. Vi kanske ska få honom att köra in i grejerna i och för sig. Fungerar det så? Ha, det fungerar så. Coolt. Wow! Följ med, kompis. Följ med här. Ah, klantan. Varför börja från den här nivån så är jag nöjd. Bebedu! Hoppas att min progress blir kvar. Det blev den. Det ser ut som. Fantastiskt. Bra. Hopp. Yeah. Okej, okay, då byter vi den där till den där. Och sen så låtsas vi som ingenting. Jättebra, va? All right, som jag... Jag vet inte om vi kastar upp. Kan vi kasta upp dig? Kan vi göra det? Nope. Då är frågan... här från kanske. Ah! Okej, okay, så den är uppe på väggen. På något sätt ska vi skjuta på den där nere. Okej, okay, jag förstår. Vi skjuter dig så kanske. Inte rakt sidan. Du. Den där. Är det någonting här nere? Det var den. Jag ska se. Hej kompis. Kan du förstöra allting? Förstöra allting. Jag tror den här är vägen nämligen. Hej. Så. Och då vill jag skjuta på den så han skjuter rakt uppåt. Det är det jag vill göra. Då så. Okej, okay, så då måste jag komma åt den. Det är det som är själva uppdraget då. Då är jag med. Bonk. Och bonk. Den andra då. Wow! Jag såg honom inte. Jag bara, var kom musiken ifrån? Bra att man är så pass fokuserad så man glömmer bort vad man faktiskt håller på med. Okej, okay, men det fattar jag, för den andra så skjuter den rakt ner då. Där uppifrån. Jag är med. Du är inte uppvriden längre. Tusan. Kom igen. Bank. En gång till. Bank. Så. Och där. Och så du skjuter rakt upp. Där. Yes. Jättebra. Då måste jag bara hitta. Var den här nere nu? Flyttas ner. Vad gör du här? What? Kan man dra upp för trappor? Det går inte, va? Nope. Med dig. Tackar. Nej, men vet du vad? Jag ska hoppa på den. Nu förstår jag. Så ska man göra. Så. Och så sen tar vi upp dig här. Hopp och hopp
Och hopp. Så ja, fantastiskt. Då plockar vi upp dig. Och hopp. Ja. Yeah. Lättare bananer fick man leta efter. Hoppas jag inte kommer upp till mig nu bara. Går du för trappor? Verkar inte riktigt vara hans grej, va? Nej, bra. Prövar så här. Boink. Boink, boink. Hejo! Så ja. Magiskt. Oh, jag tror att han... Det spelar ingen roll ner. Jag tror den här som är uppe, den får bli våran kompis också. Det får bli våran bro. Och den där brony. Åh, nu kan du ta över den Phantom. Det ska vi göra. All right. Ta den kompis. Så. Yeah! Oh. Wow, kolla, jag är en Wrecker Phantom. Nu kan jag rulla omkring och smasha upp grejer. Hoppas jag inte blir... jag med. Kom igen. Kom igen, Zelder. Vi har inte bråttom, men vi har inte så mycket tid på oss ändå. Så lite bråttom har vi. Okej. Okay. Kan du då göra din grej? Wee! Kan du bara göra så här? Wee! Spring, Link. Gör din grej. Yay! Så, förstör alltihop. Sån är jag. Wrecking Squad. Kom igen. Move out. Jag vet inte vad jag tror att det här hjälper mig. Jag tänker bara att det kanske är någonting som är gömt under de här anledningen. Jag vet inte varför. Eller så är det bara kul. Åh nej. Au. Fick jag för att försöka vara effektiv. Ja, men Zelda fram då. Zelda, vet du vad? Det här är din moment. Din time to shine, Zelda. Kör rakt in i den här killen. Wee! Egan! Bonk! Bonk! What? Kan man inte smacka ner den? Jaha, jag trodde hon skulle smacka ner den, men så är det alltså inte. Nej, hon ska bara göra sin grej. Skjuta mig! Ah! Jag är rädd! Okej, gå hit upp. Så, bra. Carl, kan inte göra Carl bara? Ja, det är bra, hon kommer. Jag tror att hon ska då stå... Wait for me! Ja, precis. Jag ska Link hoppa upp här. Så du kan gå hit. Link, du hoppar upp där. Så. Wait, what? Men I'm all rolled up. Kan hon ändra det då? Ah, hon ska förstöra dem. Okej, jag förstår. Detta. Bonk. Ah. Fantastiskt. Så här ska det se ut. Förstör allting. Medan hon förstör kan du gå och hämta. Så. Den har bit igen. All right. Men då kan vi alltså stå på henne tvärt i alla fall. Här vill vi ha någonting att kasta upp. Vi kan gå och hämta den andra utanför antar jag. Okej, vänta. Kan vrida upp den där kan vi göra för att börja med. Okej. Okay. Oh my god, nej. Fy dig. Okej, okay, gör så här. Boink. Så, nu är den uppåt. Men då, för jag skulle vilja att Zelda ställer sig och så kan vi ha den här åt sidan. Nej, slå den först. Slå den igen. Så. För då skulle jag vilja att Zelda håller upp den här typ på en viss punkt. Kan ju försöka neråt också. Nu kan inte du gå, om du ställer dig typ där. Oh, typ där. Link, kan du plocka upp den? Okej. Okay. Kan du bara kasta den till henne? Nope.
Nope, kan du hoppa av? Hoppa av. Ah, okej. Okay. Det går inte alls som jag vill. Men det får bli vad det blir. Det får bli vad det blir. Varför, vad blir det här nu då? Varför gör jag så här? Nu ska vi se. En, två, tre, så. Så, okej. Okay. Om du tittar på dig. Där kan den skjuta upp. Det kan ju skjuta på när som helst i och för sig. Kan du bara gå igenom här? Glöm det. Gå bara igenom. Gå igenom äg. Bam, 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 bam. Okej, okay, vad finns det här inne då? Och kan du chilla? Tack. Oh! Okej. Okay. Det jag misstänker här är ju att den där kommer fara upp kanske när jag skjuter på den här grejen. Vi prövar. Kolla nu. Så bara, bang! Det var inte alls vad jag trodde skulle hända. Men, var det bara för att få den grejen? Ancient gold coin? Alright! In the collection screen. Nu måste jag gå och tvärkolla på den. Det stod holding in your hand. Vänta, vi måste se. Där. Ancient coin makes you feel like you have stepped back in time. Åh, mysigt. Okej. Okay. I get it. Coola bananer. Okej, okay, men vad... Hur ser det ut? Oh my god! Fantastiskt, Carl. Behöver det där som är där inne då? Jag fattar ändå inte vad jag är där inne riktigt, så screw it. Screw it! Okej, okay, då... För där behöver vi nyckel, ja. Men vad är det här nere då? Måste tvärkolla. Ja, vi är här igen. Men vad är det vi vill göra här nere då? Kan flytta på saker. Det kan inte du göra. Okej. Okay. Kan du bara gå? Okej, okay, vänta. Om vi prövar. Det är så enerverande att inte kunna göra den här direkt. Okej, okay, om du håller i den här. Okej, okay, om du... Och så flyttar jag den här. Så. Vad gör den där? Ingenting. Okej. Okay. Nej. Dit då, tack. Dit då, så. Kan jag förstöra piggarna? Det är det jag hoppas på. Nej, det går alltså inte. Huh. Och det gjorde ingenting. Okej. Okay. Vad i hela friden är vi ska göra här då? Måste man plicka på alla kanske? Okej, okay. Men man gör så här då. Zelda. Behöver du två fördrar i och för sig? Nope. Okej. Okay. Ta den där. Nej. Okej. Okay. Okej, okay. Ta den där och så flyttar du den så långt du kan. Jättebra. Och sen jag ska flytta. Dit ska vi också upp med en. Okej, okay, jag fattar. Okej, okay, så om du flyttar på den nu. Så, upp dit. Jättebra. Det eviga bara flickandet här. Ooh, nej! Nej! Okej, okay, flytta den där. Och så, nej. Oh my god! Alltså sluta. Så, yes, bara sluta. Så, och så flyttar vi upp dig lite grann. Så. Okej. Okay. All right, det här kommer ta lång tid hörni, så jag gör det här off-cam tror jag. Och så kommer jag visa resultatet bara, det är fantastiskt. Hörni, tack så mycket för att du tittade, hoppas du tyckte det var en rolig episod. Och så hoppas vi ses i nästa episod. Vi börjar närma oss någon sorts slut nu, det blir spännande i alla fall. Jag ser fram emot att se vad som demonen, det kommer bli kul boss. Till nästa gång, det är jag som är Danne och...